Abraham Ukbagabir får livstidsfängelse för dubbelmordet på en mamma och hennes son inne på Ikea i Västerås. Hovrätten har, liksom tingsrätten, bestämt att den 36-årige mannen ska utvisas och inte får återvända till Sverige. Klockan 14 på tisdagen fastställde Sverige hovrätt livstidsdomen för dubbelmordet. I ett pressmeddelande säger hovrättsrådet Birgitta Bylund Uddenfeldt följande. Mannen har gjort sig skyldig till två mord. Det finns försvårande men inga förmildrande omständigheter. Därför har straffet bestämts till fängelse på livstid.